Men vi har ju sett det här i tidigare mätningar också. Nu är ju inte just den här mätningen statistiskt säkerställd, men i och med att vi ser det i flera mätningar och flera mätningar på varandra så är det en trend. Så att vi kan nog lita på att det här stämmer. Och därmed är det inte så förvånande. Det är ju också så att den fråga som har varit på agendan de senaste veckorna och under en ganska lång tid egentligen, det är ju lag och ordning och gängkriminaliteten och så vidare. Och det är en fråga där Sverigedemokraterna har ett högt förtroende hos väljarna och det gynnar troligen partiet. Den här rekordnoteringen för Sverigedemokraterna, den sammanfaller med allmänhetens syn på Sveriges utveckling som blir allt mer negativ. Många väntar sig tuffare tider ekonomiskt och så har oron för brottslighet, som du nämnde, också vuxit och kommit upp på agendan. Men inte det här frågor som traditionellt sett engagerat väljare till höger? Jo, men vi ser ju också att Moderaterna till exempel faktiskt också har återhämtat sig. De var ju, gick lite sämre i opinionen för ett antal månader sedan och också år tillbaka. Men nu har man börjat knapra in igen och det hänger också ihop med att den här frågan är så stark på agendan. Nu ser vi ju i den här mätningen att Sverigedemokraterna hämtar ju väljare och det har de ju gjort hela tiden i sin uppgång från både Socialdemokraterna och Moderaterna. I den senaste mätningen nu så är det primärt från Socialdemokraterna man hämtar. Och det kan också bero på att vi hör nu runt om i kommuner i landet där det finns en oro över att man går lite på knäna ekonomiskt och också i kölvattnet just av flyktingvågen 2015. Och det spiller säkert också över på Sverigedemokraterna eftersom de också har en kritisk hållning just till migrationspolitiken som lite går hand i hand då med just de här ekonomiska problemen som kommunerna lyfter fram. Vad blir Socialdemokraternas största utmaningar framöver nu? Ja, de är flera. Jag tror att Socialdemokraterna är ganska skärrade över de här siffrorna nu. Och det ryktas ju om att det ska bli ett ledarskifte i Socialdemokraterna. Det kommer det att bli. Men frågan är om det är före eller efter valet 2022. Om de här siffrorna fortsätter på det här viset för Socialdemokraterna, då är det nog inte helt otänkbart att ett ledarskifte, den diskussionen, börjar komma igång. Och att man just kanske har ett behov av att hitta en företrädare som bättre både lyfter fram de här traditionella socialdemokratiska värderingarna, men också på ett övertygande sätt då fokuserar på lag och ordning, men inte minst migrationspolitiken och den här mer restriktiva hållningen. Så man övertygar väljarna om att det här är Socialdemokraterna idag.